En guidad meditation Vipassana Multi. Vipassana Multi är en meditationsteknik som jag har tagit fram som handlar om att praktisera två tekniker samtidigt. Den första tekniken handlar om koncentration i kroppen. Efter ett tag så kopplar vi på Vipassana meditation. Och då praktiserar vi två tekniker på en och samma gång. Vi kommer in i meditationen på en gång. Sätt dig ner så bekvämt som du bara kan och slappna av. Dra in ett djupt andetag genom näsan så långt du kan. Och håll andan där ett litet tag. Och sen så andas du ut luften väldigt sakta genom näsan. Och samtidigt fokuserar du på att komma ner i kroppens verklighet. När vi är i kroppens verklighet så finns det inga tankar inblandade. Bara vår upplevelse av vår kropp. I koncentration av kroppen så ska vi börja med att fokusera på olika kontaktpunkter som vi har i kroppen. En kontaktpunkt är någonting vi känner och upplever. Vi börjar med att fokusera på rumpan, hur den ligger emot underlaget vi sitter på. När rumpan ligger emot så blir det en liten kontakt. Och den fokuserar vi all vår uppmärksamhet på. Nu går vi till ansiktet. I ansiktet så ligger läpparna emot varandra. Och de utgör ett litet tryck när de ligger emot varandra. Fokusera på den förnimmelsen ett litet tag. Nu går vi till ryggen. Fokusera på ryggen om du kan känna någon förnimmelse av något slag. Till exempel att kläderna ligger emot huden. Eller att du känner en muskel i ryggen som spänner. Eller någon annan typ av förnimmelse. Fokusera på förnimmelsen ett litet tag. Nu går vi till framsidan, bröstet och magen. Du kanske känner kläderna som ligger emot bröstet och magen. Du kanske känner hur magen åker ut och in när du andas. Eller någon annan typ av förnimmelse. Fokusera på en förnimmelse ett litet tag. Nu fokuserar vi på händerna. Händerna är en ganska tydlig förnimmelse. När händerna ligger emot kroppen så uppstår det en tydlig förnimmelse. Vi koncentrerar oss på den förnimmelsen ett litet tag. Nu går vi till fötterna. Fötterna är också en väldigt tydlig förnimmelse hur fötterna ligger emot underlaget.
Där uppstår en förnimmelse, ett litet tryck kan man säga. Observera den förnimmelsen ett litet tag. Okej, nu börjar vi om från början och nu ska vi fokusera på flera förnimmelser på en och samma gång. Vi börjar med den förnimmelsen vi känner i rumpan och den i läpparna. Vi upplever dem på en och samma gång. Simultant upplever vi trycket i rumpan och trycket som läpparna utgör på en och samma gång. Nu bjuder vi in ryggen också. Den förnimmelse du känner i ryggen kopplar ihop med rumpan och läpparna på en och samma gång. Nu upplever vi tre stycken förnimmelser, kontaktpunkter på en och samma gång. Vi bjuder in bröstet och magen också. Fokusera på någon förnimmelse som du känner på bröstet eller i magen och behåll kontakten med de andra tre förnimmelserna. Nu är det fyra kontaktpunkter som vi observerar på en och samma gång. Nu bjuder vi in händerna och fötterna också. Fokusera nu väldigt koncentrerat på alla dessa olika kontaktpunkter på en och samma gång. Rumpan, läpparna, ryggen, bröstet, magen, händerna och fötterna. Försök att slappna av i din koncentration. Att luta dig lite tillbaks och bara uppleva de här kontaktpunkterna på en och samma gång. Om du tappar fokus så återgå till rumpan, till läpparna. Bjud in ryggen, magen, händerna och fötterna. Och upplev hela kroppen på en och samma gång. Tappar du taget, få kontakt med rumpan och läpparna på en och samma gång. Sen bjuder in ryggen, bröstet, magen, händerna och fötterna. Den här koncentrationsförmågan kommer hjälpa dig väldigt mycket i din fortsatta utveckling.
Nu försöker vi att behålla den här koncentrationen på alla kontaktpunkter. Men nu försöker vi känna tyngden i huvudet. Tyngden i ryggen, framsidan. Tyngden i armarna. Tyngden i benen. Och samtidigt behåller du fokus på alla kontaktpunkter på en och samma gång. Slappna av. Luta dig tillbaks i din uppmärksamhet. Och nu bör du kunna känna in exakt hela kroppen på en och samma gång. Det kan kännas lite som att du sitter i en energiboll. En energiboll där det bara är energi som far runt. Och mitt i den här bollen sitter du med din uppmärksamhet. Du tar in alla dina olika kroppsdelar med din uppmärksamhet på en och samma gång. Nu kopplar vi på Vipassana-meditationen. Behåll nu din uppmärksamhet på hela kroppen på en och samma gång medan vi går igenom Vipassanan. Det första steget i Vipassana är att ta med sig Buddhas tre principer. Att allting du känner är obeständigt. Alla tankar som kommer och går, alla känslor, alla fysiska förnimmelser. Allting du upplever är obeständigt. Det finns ingenting som stannar kvar. Och nummer två handlar det om att om du reagerar på en tanke, en känsla, en fysisk förnimmelse så startar lidandet i ditt liv. Lidandet kan bara starta om du reagerar på något sätt. Och nummer tre handlar om icke-jag. Det finns inget jag. Eftersom den första principen handlar om att allting är obeständigt, alla tankar är obeständiga, så hur skulle det kunna finnas ett beständigt jag? Vårt konstruerade jag, som är vårt mentala jag, egot, det är egentligen ingenting som existerar. Det kan skifta från ena sekunden till den andra. Och det är där vi ska observera i oss själva. Samtidigt vi observerar det vid passarna, observerar vi att allting är obeständigt, där vi känner och upplever. Reagerar vi så startar lidandet och det finns inget permanent jag. Men det finns ett inre medvetet jag som vi ska komma till senare. Vi börjar vid passarna meditationen med att observera vår mentala process. Håll kvar uppmärksamheten på hela kroppen samtidigt du nu börjar tänka på vad du tänker på. Försök att fokusera på hela kroppen samtidigt du fokuserar på vilka tankar det är som kommer till dig. Notera bara, okej, där kom den tanken och där kom den tanken. Tankar är som en ström som kommer hela tiden. Det finns ingen logik i våra tankar. Alla tankar bara strömmar hit och dit hur de vill hela tiden. Och det är det här du ska observera i dig själv. Hur tankar bara är som såpbubblor som kommer och sen ploppar de bort. Och så kommer en ny tanke och så ploppar den bort. Observera det här i dig själv. Samtidigt observerar hela kroppen samtidigt.
Vi är inte våra tankar. Även fast vi vill så gärna skapa vårt egna jag med hjälp av våra tankar, så är det inte våra tankar vi är. Vi är de som observerar att vi har tankar. Det inom dig som observerar att du har tankar, det är ditt inre sanna jag. Försök att känna skillnaden när du kommer in i en tanke och följer tanken, och skillnaden när du observerar tanken. Det finns en liten skillnad där man kan upptäcka när man dras med drömmen och när man blir medveten om att man är utanför drömmen och observerar sin dröm. Alltså tankar. Håll kvar hela uppmärksamheten på hela kroppen samtidigt du observerar vad som pågår i din mentala process. Du är inte dina tankar, du är den som är medveten om att det finns tankar. Känn skillnaden i att vara förlorad i en tanke, uppslukad av en tanke, och att observera en tanke. Tankar skjuter som såpbubblor. Hela tiden kommer det olika tankar. Det finns ingen logik. Observera det här inom dig själv. Genom den här träningen så blir du mästare över ditt egna sinne. Dina tankar kan inte ta kontroll över dig längre. Nu är det du som är medveten. Alla problem vi har kan bara lösas med medvetenhet. Okej, nu kommer vi gå ner till våra känslor och observera vår känslomässiga process. När vi gör det så behåll fortfarande fokus på hela kroppen på en och samma gång. Skulle du tappa fokus så ta tillbaka fokus genom att fokusera på rumpan och läpparna på en och samma gång. Bjud in ryggen, magen, händerna och fötterna. Luta dig tillbaks och koppla av och fokusera på hela kroppen på en och samma gång som en energiboll. Vilken känsla sitter du i just nu? Är det rastlöshet, oro, glädje, irritation? Det spelar ingen roll vilken känsla, om den är positiv eller negativ. Observera bara känslan, precis som du observerade dina tankar. Varje känsla som du har vill säga dig någonting. Om det är rastlöshet du känner, vad vill rastlösheten säga dig? Finns det någonting som du inte har gjort upp med i dig själv? Det är därför du känner rastlöshet. Egot brukar bli väldigt otåligt när man mediterar. Är det inte klart snart? Är det inte här över snart? Egots röst kan komma i meditationen, och det enda vi kan göra åt det är att bara observera det. Observera rastlösheten som den är.
Just i det här ögonblicket så är det din sanna natur att du är rastlös och du observerar det. Och efter en stund så kommer rastlösheten att försvinna. Det är en känsla sanna natur. Att den uppstår och den försvinner. Precis som med tankar. De uppstår och de försvinner. Och det är där vi observerar inom oss själva. Inom våra tre olika processer. Den mentala, känslorna och i kroppen. Samtidigt du observerar din känsla. Försök att känna vart den sitter någonstans i kroppen. Sitter den i bröstet, i magen eller i hela kroppen? Observera vad det är för typ av förnimmelse du känner i känslan. Alla känslor vi känner är signaler om någonting. Oftast, tyvärr, så är det egot som aldrig är nöjd med någonting. Och det uppstår rastlöshet, lättirritation, missnöje med livet. Egot känner sig inte tillfredsställt. Men om vi lär oss att stanna kvar i våra känslor, att umgås med våra känslor, så lär vi känna våra känslor och vilka signaler de vill säga oss. Och då kommer vi upptäcka när vi observerar våra känslor att ofta så är det egot som är missnöjd med någonting. Och med tiden så kommer egot att tystna mer och mer. Ju mer du blir medveten om din mentala process och dina känslor och din fysiska kropp. När du utvecklar medvetenhet så minskar egot i storlek. Okej, vi går över till att observera vår fysiska kropp. Vi behåller fortfarande uppmärksamheten på hela kroppen på en och samma gång. Och nu ska vi gå igenom hela kroppen på ett systematiskt sätt för att utforska våra kroppsliga förnimmelser lite närmare. Så vi börjar att observera huvudet, halsen och nacken. Observera huvudet, halsen och nacken förutsättningslöst. Försök inte att söka efter en speciell förnimmelse utan bara utforska området. Och uppstår en förnimmelse så uppstår en förnimmelse och då utforskar vi den förnimmelsen och så går vi vidare. Nu går vi till ryggen. Vi utforskar hela nedre och övre ryggen. Om vi kan känna någon förnimmelse. Utforska hela området noggrant. Uppstår en förnimmelse så uppstår en förnimmelse. Uppstår det ingen förnimmelse så uppstår det ingen förnimmelse. En förnimmelse sanna natur är att den uppstår och den försvinner. Nu går vi till magen och bröstet. Utforska magen och bröstet om du kan känna någon förnimmelse. Ha
Håll kvar fokus på hela kroppen samtidigt du utforskar magen och bröstet. Nu går vi till armarna och händerna. Utforska hela från axlarna, armarna ända ner till händerna om du kan uppleva någon förnimmelse. En förnimmelse kan vara vad som helst. Värme, kyla, domning, stickning, det kliar, kläderna ligger emot huden. Nu går vi till rumpan. Utforska förnimmelserna som uppstår vid rumpan, mellan rumpan och underlaget du sitter på. Hur känns den förnimmelsen? Var känns den mest? Var känns den mindre? Vad är det jag upplever? Fokusera. Behåll samtidigt fokus på hela kroppen samtidigt. Nu går vi till benen. Vi utforskar benen, låren, framsidan, baksidan, vaderna, framsidan, baksidan, om vi kan känna någon typ av förnimmelse. Nu går vi till fötterna. Fötterna har ju en väldigt tydlig förnimmelse att den ligger emot underlaget. Men utforska noggrant vad det egentligen du känner. Behåll uppmärksamheten på hela kroppen samtidigt. Okej, nu börjar vi om från början. Nu går det lite snabbare. Börja fokusera på huvudet, halsen och nacken om du kan uppleva någon förnimmelse. Ryggen. Bröstet och magen. Axlarna, armarna, händerna. Rumpan, benen, fötterna. Vi går tillbaks. Huvudet, halsen och nacken.
ryggen, magen, bröstet, axlar, armar, händer, rumpa, ben, fötter. Svep runt nu lite som du vill kring alla kontaktpunkter som du känner i hela kroppen. Du kanske känner förnimmelser som inte jag har pratat om. Det är bra. Observera dem. Svep runt med din uppmärksamhet från huvudet, halsen, nacken, ryggen, magen, bröstet, armarna, axlarna, händerna, rumpan, benen, fötterna. Svep runt med uppmärksamheten runt, runt, runt. Till slut kommer det att kännas som att ditt fokus börjar bilda som att du sitter i en energiboll. Du upplever hela kroppen på en och samma gång. Du har fullständig kontroll över din mentala verklighet, dina känslor och dina fysiska förnimmelser. Det är du som observerar det inom dig själv. Det här är vad du är som människa. Du är ingenting annat än det här. Du består av en mental process, en känslomässig process och en fysisk process. Och nu så observerar du de här tre processerna inom dig själv. Och på så sätt så blir du medveten om dem. Inte att du reagerar på dem, för då startar lidandet. Du lär dig att bara observera utan att reagera. Du lär dig vad en förnimmelses sanna natur är. Det är att den uppstår och försvinner. Reagerar vi på den så startar lidandet i vårt liv. Observera dig själv som den energiboll du är. För det är ingenting annat än energi vi består av. Och det är där du kan lära dig att uppleva i dig själv. När du upplever hela din kropp på en och samma gång. Djupt inom dig så finns ditt verkliga jag, ditt medvetna jag, ditt inre center. Det är ditt inre medvetna jag och center som är medveten om att det finns tankar, som är medveten om att det finns känslor, som är medveten om att det finns fysiska förnimmelser i kroppen. Det är ditt sanna inre jag. Det är det som du tränar på att vara medveten i. Istället för att gå vilse i dina tankar och reagera på dina känslor och fysiska förnimmelser. Nu är det ditt verkliga jag som observerar allt inom dig själv. Utan att värdera och döma det du upplever. Den enda i dig själv som värderar och dömer där du upplever, det är ditt ego. Ditt mentalt skapade jag. Och enligt Buddha så finns ju inget ego, eftersom den första principen handlar om att allting är obeständigt inom oss. Så hur skulle det kunna finnas ett beständigt jag? Det finns bara tankar som kommer och går. Men ändå så försöker vi att klamra oss fast vid våra tankar och skapa vårt jag, vår identitet, vår självbild. Men det är inte vår sanna natur. Det är vårt yttre skal, vårt ego, vår avatar som vi visar upp för andra i samhället. Det här är vi. Men det är inte de vi är. Vi är något mycket djupare än vårt mentalt skapade jag, som bara är en konstruktion av olika tankar och värderingar om vilka vi tror och tycker att vi är som människor. Stanna kvar hur länge du vill i den här känslan nu. När du känner och upplever utifrån ditt inre center
så finns inga tankar inblandade. Du bara upplever, du är vittnet i dig själv. Vittnet till dina tankar, vittnet till dina känslor, vittnet till dina fysiska förnimmelser. Vi stannar där. Du får gärna avsluta som vanligt med medkänsla, meditation eller tacksamhetsbön. Jag önskar dig all lycka och framgång med din meditation. Och kom ihåg att meditation är inte bara på kudden morgon och kväll. Du kan när som helst under hela dagen bära med dig de här kunskaperna in i alla dina olika relationer och situationer som uppstår. Du har den här kunskapen med dig hela tiden. Och det är då som du får mest nytta av den. Lycka till med din inre resa. Enda vägen ut dina problem är vägen in i dig själv.